Efter år av försening är det äntligen säljstart för Toyotas miljöbil Prius som drivs både av en bensinmotor och en elmotor som också laddar batterierna. Med bensinmotorn igång blir förbrukningen en halv liter per mil. Priset väntas ligga runt 220 000. På bilmässan i Paris inom kort visas BMWs 5-serie som fått ett lättare ansiktslyft med delvis ny front. Samtidigt så ökas effekten i de sexcylindriga motorerna. Hyundai visar upp en helt ny Elantra med ett konkurrenskraftigt pris på under 130 000 och den ska konkurrera med Golf, Astra och Ford Focus. Trendjeepen Toyota RAV4 får ett tuffare stuk, rymligare interiör och en nyutvecklad 2-litersmaskin på 150 hästar. Pris 188 000 till 225 000 beroende på utrustningsnivå. Världspremiär i Paris blir det också för Mini Cooper, mer känd som hundkojan. En klassiker som återuppstår. Vi återkommer förstås med en provkörning. Den här veckan inleds också motorcykelmässan i München. Bland alla nyheter finns svenska Husaberg med terräng- och motardhojar. Den här gången med en motor som påstås revolutionera köregenskaperna och med en ultralätt elstart också på terrängmaskinerna.